synpunkter på sin roll som mamma kanske. Och ja, när man ändå verkligen gör sitt bästa och ändå gör det bra. Vi har kunnat sätta ut en 10-12 stycken och så jag och min sambo som blir så lite liksom. Ja, alla ska då tala om vad de tycker är dåligt. Så här. Och det var till och med liksom konstaterats efter mötet så här, men att bara, ja, det här var inte okej liksom. Och det, ja, men de har varit i jämna mellanrum liksom. Vare sig vi har tyckt att det har varit nödvändigt eller inte liksom. Det har känts jättejobbigt, jätteorolig och jätte, ja, rädd och lite kränkt också. I början blev jag nog inte bemött med förståelse för min ADHD. De gånger som jag har behövt liksom förklara eller beskriva vad det är som jag har svårt för, så har de väl kanske kunnat bemöta mig bättre, men det har jag, det är inte alltid som jag själv kan beskriva det heller. Och jag tror att om man kammar mer om det, så liksom kammar mer om ADHD eller vilken diagnos som man har, så tror jag nog att det blir lättare. Jag har hela tiden bara känt och sagt och att jag vet att jag är absolut den bästa mamma för henne och absolut den, att jag är bra. Jag är precis så bra som den som helst liksom. Och övergör vissa saker liksom så här. Men, och det har jag hela tiden fått liksom, det har gjort att jag har orkat liksom, att jag har varit bestämd på det liksom, att jag vet att jag är det bästa för henne liksom. Och det hade jag tvekat på det, så hade liksom, hade jag trott på det som jag kände ifrån de som inte visste. Så då hade jag kanske gett upp, jag vet inte.